var liten hade jag många olika idoler. Sångerskan Lena Philipsson, fotbollsspelaren Martin Dahlin och rockgruppen R.E.M. Lite beroende på vilken ålder jag var i så prydde nästan alltid någon av de här mina väggar på stora posters. Du kanske också har några idoler just nu, inom musik, film eller sport. Jag tänkte att du skulle skriva en hyllningstext till en av dina idoler nu. En hyllningstext kan börja med att handla om varför personen är bra. Och sen kan du gärna plocka ut någonting särskilt bra som hen har gjort. Kanske också någonting som hen blivit kritiserad för och förklara varför du inte håller med om det. En person som väldigt många har som idol är ju fotbollsspelaren Leo Messi. Jag har själv träffat Messi efter matcher, i samband med träningar, på fotbollsskador och i intervjuer. Om jag skulle skriva en hyllningstext om Leo Messi så skulle den kunna låta så här någonting. Leo Messi kom från Argentina till klubben och staden Barcelona i Spanien när han bara var 13 år gammal. 4 år senare gjorde han debut i A-laget, 17 år gammal. Och nu, 17 år senare, har han vunnit precis allt man kan med en klubb. Och dessutom har han slagit en massa målrekord på vägen. Han är ensam i världen om att ha vunnit Ballon d'Or, den internationella guldbollen, 6 gånger. Vissa kritiker hävdar att eftersom Messi aldrig spelat i någon annan klubb är det lite svårt att avgöra exakt hur bra han är. Men jag tycker nog att det räcker att titta på Leo Messis individuella kvaliteter genom åren i framförallt Barcelona för att slå fast att det här är en av världens absolut bästa fotbollsspelare genom alla tider. Det var min hyllningstext. Nu är det din tur att skriva om din idol. Kom ihåg att använda exempel när du skriver. Om du tycker att Billie Eilish är fantastisk ska du inte bara skriva hon är fantastisk, utan du ska förklara med exempel varför du tycker att hon är det. Lycka till!